Maria, hur kommenterar du kring att de här två ledamöterna nu har valt att lämna Svenska Akademien? Ja, jag tycker det var ju lite oväntat. Vi väntar ju på den här utredningen, vad skulle den komma fram till? Och samtidigt vet vi, eller väldigt många vet, att det har varit slitningar inom akademin och att det har varit väldigt stora problem. Så att, men att det blev just Kjell Essmark och Claes Östergren, det kunde man väl kanske inte riktigt veta. Kjell Essmark var ju med förra gången det begav sig med Kerstin Ekman och Lars Gyldensten och Werner Aspenström. Och jag tror han hamnade nog lite fel där. Han var ganska nyligen invald då. Men jag tror inte han skulle vilja göra om det här och sitta kvar i akademin under svåra omständigheter och känna sig pressad. Så jag kan förstå att det blev en sån situation för honom. Och vi pratar bland annat om Claes Östergren som också lämnar akademin. Han har suttit med sedan 2014. Kan du berätta om honom och hans roll i Svenska Akademien? Ja, han kom ju in som en väldigt skicklig och intressant författare. Och jag vet inte, det är ju möjligt att det här har varit ganska komplicerat för honom och delta i akademin. Jag kan inte svara på det. Det har ju inte varit kanske lätt för någon under de här omständigheterna som har varit på slutet. Men jag har ju inte förstått tidigare att det har varit tråkigt eller besvärligt. Utan det har ju kommit nu, i varje fall för hans del, med det som hände med kulturprofilen och det som skandalösa faktiskt händelserna som har varit. Men så jag tror det är väl möjligt att Kjell Essmark är ju äldre nu och han har varit med om den här saken en gång tidigare, så för honom var det väl enough is enough. Men för Claes Östergren tror jag det är ju första gången och han kände väl bara att det här funkar inte, han kan inte delta i den här församlingen. Och det är ju väldigt bra nu om de väljer att släppa ut de här två personerna. Så att det inte blir som förra gången att man vägrar släppa ut folk ur akademin. Att det heter att de inte deltar i akademins arbete. Som det har gjort till exempel för Kerstin Ekman. Hon har ju verkligen velat gå ur eller sagt att hon har slutat. Och så har man ändå inte låtit henne göra det så att säga. Och sagt att det här går inte och man får inte. Likadant med Lotta Lotas. Men det är ju nu lite strömhopp från akademin, så det är väldigt allvarligt för dem. Det var i höstas som det då blev som en kallad kris inom Svenska Akademien när det kom fram uppgifter om den här kulturprofilen. Hur skulle du beskriva akademins hanterande av den här situationen? Ja, Sara Danius var ju väldigt resolut som sekreterare. Hon ville verkligen att det här skulle klaras upp och man bad då den här advokaten, och advokatbyrån är ju akademins advokatbyrå, så man kan inte tänka sig att de är ju inte neutrala, utan de arbetar ju på uppdrag av akademin. Men ändå, hon ville ju se vad är det här för någonting. Och detta blev ju också indirekt en kritik mot de tidigare sekreterarna som inte hade så att säga tagit tag i problemet tidigare. Så där tror jag blev en stor slitning mellan dem helt enkelt. Och då kommer ju resten av akademin i kläm. Och då tvingas man liksom positionera sig och ta ställning. Och en så liten grupp som det också handlar om, det bygger ju liksom på att man arbetar bra tillsammans. Att man har en god gemenskap och sådär. Det är ju katastrof om 18 personer i luven på varandra. Man pratade ju när den här situationen uppstod och det skrevs mycket om just den här kulturprofilen och hur Svenska Akademien hade hanterat det här. Då pratade man ju mycket om den här situationen hade skadat varumärket eller vad man ska kalla det. Tror du att det nu kommer tas upp igen ytterligare när då två ledamöter väljer att då sluta så här snabbt? Ja, det här är ju, det känns ju som korthuset håller på att rasa. Nu måste de ju göra någonting med Kerstin Ekman, de måste göra något med Lotta Lotas. Vad gör de med Katarina Frostenson egentligen? Och vad gör man med de här två? Så nu är det fem som har annonserat att, eller som det är osäkert omkring. Mm. Så att det här är ju faktiskt katastrof för akademin. Mm. Helt förskräckligt. Mm. Vad kan man vänta sig nu att Sara Danius kommer göra? Vad hon kommer göra? Vad jag tror hon kommer göra? Ja, precis. Ja, jag vet inte faktiskt vad hon ska göra. Det kan inte vara lätt. Hon får, det bästa tycker jag, det är ju att släppa ut dem som vill ut. Och göra den processen ganska kort och sen se till att välja in
andra människor på de stolarna. För att det är ju säkert folk som vill sitta i Svenska Akademin. Det kan jag inte tänka mig om man gör om... ja. Och då kanske... För det har ju också... Vad gör man i Svenska Akademin? Jo, man läser väldigt mycket böcker. Och det har väl också varit ett problem. Vad har man valt in för människor? Det har ju varit en del skönanda som kanske ägnar sig åt sitt eget författarskap. Som egentligen inte är skickade att arbeta med det tunga arbetet som en sån stor läsuppgift innebär när man ska ge Nobelpriset. Och Nobelpriset har ju blivit det som har präglat Svenska Akademin. Det är ju det som Svenska Akademin fått status av. Så att då välja in människor som är skickade för den uppgiften tror jag är ganska väsentligt. Så skulle jag tänka om jag satt i Sara Daniels ställe att nu måste vi rekonstruera det här på ett fungerande sätt som fungerar också i det moderna samhället. Mm. De förväntningar som finns på Svenska Akademin. Nu återstår det att se hur Svenska Akademin också hanterar situationen just med två ledamöter som har slutat. Tack så mycket Maria Chetenius, litteraturkritiker på Dagens Nyheter.